En här vid feltiden förstår ett vad det menar, Benny. Silver ställer alltid till det för sig. Häng med nu, Ebony! Jag orkar inte. Terrängen är för svår. Häng med, Ebony! Där gav ni dem en ordentlig läxa, er snor. Det dröjer nog innan de kommer tillbaka, er höghets magnifika, otroliga... Så jagar oss igen. Så måste vi öka farten. Lugn, det där är inte Grålle. Det är bara Storm som undrar var vi är någonstans. Vi är ute ur Gråles område nu, så lugn bara. Om en liten stund så kommer vi träffa mina vänner på bergstoppen. Kom nu. Hej Benny. Hej Bombo. Jag är orolig för Silver. Jag tror inte att det är någon fara med honom. Silver brukar klara sig själv. Jag skulle inte vara orolig om han var ensam. Tamhästen är kanske snabb, men han känner inte till höglandet. Och det sinkar Silver. Där är de. Vad sa jag? Bra gjort, Silver. Och det var ju tur att ni klarade er. Ja, tack vare Silver. Vilken dumbom jag är. Vad hade jag här att göra? Jag ville visa att jag är bättre än Silver. Men det var jag inte. Du är bra. Så snabb. Lite för skrytsam, men det försvinner med åren. Tävla i det du är bäst på. Försök inte bara det du inte är. Okej? Det börjar bli sent. Bäst att du stannar här hos oss, där du är trygg. Imorgon bitti leder jag dig ner till dalen igen. Tillbaka till stallet och de som sköter om dig. Det är där du hör hemma. Just det, Benny. Nej, jag passar inte här. Jag får vid ett helt annat liv.
Och Silver, förlåt för allt besvär jag gått. Ingen fara, Ebony. Det var bara roligt. Ja, lite i alla fall. Så Ebony återvänder hem till sig lite mindre stöttig och lite mer ödmjuk än när han kom. Och Silver hade fått en del att tänka på av människans inflytande på en del djur. Och det var nog bara bra. För människorna är fulla list och Silver skulle snart ställas inför en ny utmaning. Den största hittills i hans liv.